Nu är jag strax utanför Norsholm och det här är då den gamla E4. Det här var en bensinmack förr i tiden. Nu är det något annat företag som håller till här. Bensinmacken är nedlagd. Och det var ju så att jag tror det var slutet på 70-talet, 77, 79 någon gång där, som man byggde motorväg utanför Norsholm. Innan dess så gick all trafik mellan Malmö och Stockholm på den här vägen. Ursäkta, Helsingborg menar jag. Helsingborg och Stockholm. Så då så stannade bilisterna till här och tankade. Sen försvann trafiken, flyttades ut på den nybyggda motorvägen. Och då gick det inte att driva den här macken längre. Så då så la man ner den och så fick lokalen hyras ut till något annat företag då. Och här nere så går järnvägen, den södra stambanan mellan Stockholm och Malmö. Och nu cyklar jag in i samhället Norsholm. Här står det Norsholm på skylten. Norsholm som ligger i Norrköpings kommun. Och här fanns det till och med en cykelväg. Då väljer jag att cykla på cykelvägen istället. Och det här är ett vattentorn. Det måste vara ett vattentorn. Och en skällande hund. Norsholm är en tätort. Här bor ungefär 600 invånare. Och det är mest villabebyggelse. Och här borta, jo det finns lite hyreshus också. Tvåvåningars hyreshus. Och här borta så ser vi Norsholms lilla centrum. Det finns en ICA-butik här. Och så kan man åka buss. Norsholms centrum, det går att åka buss. Så är inte riktigt vad det står på skylten här. Norsholms centrum, buss 480. Buss 484 till Skärkind står det, och till Norsholm. Och det hållet, Skärkind har jag varit, det är en liten småort med 80 invånare som ligger en bit härifrån. Och ICA-butiken i Norsholm, och det finns bara en mataffär, ICA Brasken. Och här har vi då Göta kanal som går genom Norsholm. Göta kanal som öppnades, jag tror det var runt år 1830 någonstans där. Kan det ha varit det? Och det är ju populärt att åka båt här på sommaren. Här har vi både vandrarhem och café. Det brukar vara en del folk här på somrarna. Och stannar till. Vissa med båt och andra med bil och motorcykel. Och där borta så finns det en vägbro. Det är gamla E4 som går där, där borta. Och där brukar det vara broöppning när båtarna ska passera.
Nu står jag uppe på den gamla E4:an. Och här är då kuren. Det finns personal här när bron ska öppnas. Då styr man så att säga broöppningen härifrån. Och man får inte bada i anslutning till slussar och broar längs Göta kanal. Och här så ser vi hur alla aggregatet ser ut. Eller kontrollpanelen är rättare sagt. Där borta har vi E4, motorvägen. Och den där motorvägsbron som ska vara 348 meter hög. Ja, eftersom tågen inte stannar i Norsholm så måste man åka buss om man ska ta sig kommunalt in till Linköping. Och då tar man expressbuss 58. Och den kör alltså inte in i Norsholm utan då får man ta sig ut hit. Hit till den gamla E4:an. Nu är bommarna nere på vägen här. Norsholmsvägen, genomfartsvägen i Norsholm. Och det här är en svängbro, den svänger åt sidan. Det här är ju en klaffbro, järnvägsbron är en klaffbro som reser sig upp i luften. Men den här svänger åt sidan, den här vägbron. Och det är någon form av underhåll som pågår eftersom jag ser inga båtar i närheten som ska passera. Och det här kan ju ta ett tag. Om man kör bil så får man vänta. Ja, det får man göra även när man ska cykla. Så när det är broöppning så får man räkna med att bli försenad i några minuter. Den södra stambanan passerar genom Norsholm här borta. Men det finns ingen järnvägsstation här. Så som jag sa tidigare så får man åka buss om man ska ta sig hit kommunalt. Och det här är en obevakad järnvägsövergång. Så här får man se sig för. Naturligtvis så plingar det här i klockan när tåget är på väg, men inga bommar alltså. Och det är dubbelspår här mellan, det här är sträckan då mellan Linköping åt det här hållet och Norrköping häråt. Och här har vi då järnvägsbron, en klaffbro som öppnar ibland när båtarna ska passera. Då kan det bli tågstopp ett tag, eller tågen stoppas. Nu är bron tillbaka på plats här. Cyklar över Göta kanal. Och här är vägen ner till kanalkrogen, café restaurang. I Norsholm så fanns det också en smalspårig järnväg som utgick härifrån. NVHJ, Norsholm, Västervik, Hultsfreds järnvägar. Den järnvägen började här.
i Norsholm. Det är en pizzeria här borta. Där kommer pendeltåget. I alla fall så ser man det gamla lokstallet. Här har vi det. Här är det loppis nu. Alltså var Norsholm en viktig järnvägsknutpunkt då. När de smalspåriga järnvägarna utgick härifrån söderut. Mot Hultsfred och Västervik. Så gick det också järnväg, en smalspårig järnväg norrut mot Kimsta och Skärblacka och Örebro. Nu cyklar jag ut ur Norsholm. Jag cyklar norrut. Där står det Norsholm. Norrut, där är vägen mot Kimsta.